Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. När jag var i Stockholm nyligen så köpte jag i stort sett hela julkollektionen av Kylie Cosmetics. Och jag tänkte att vi skulle dyka in i den här lilla kollektionen tillsammans idag och testa allting. Det är en highlighter, en ögonskuggspalett, en blushpalett kan man väl kalla det. Och låt oss se. Alltså det här hörni. Liquid lipstick och liquid lipstick och glosses, inte läpppennor som jag tänkte säga. Och idag tänkte jag att vi skulle testa alla dessa tillsammans. Så att jag hoppas att ni är taggade, är redo för att mina läppar ska blöda. Och låt oss hoppa in i den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du gillar skönhetscontent. Jag lägger upp 3 videor i veckan, året runt, med massor av härlig skönhetscontent. Så det här vill ni inte missa. Och nu hoppar vi in i Kylie Cosmetics julkollektion. Jag börjar med att lägga lite ögonskuggsbas. Och vad jag vet, har Kylie Cosmetics ens en ögonskuggsbas? Jag tror inte det, jag har i alla fall inte testat den. Jag använder den som jag alltid använder för att göra att ögonskuggorna liksom, vi ska se om de funkar som jag alltid jobbar med dem. Och det här är alltså That Base ifrån Gloss Gods. Och den jobbar jag ut över hela locket och tar bort överflöd med en svamp. Så här ser alltså ögonskuggspaletten ut och den är så himla fin. Det är en neutral dröm som jag tror att jättemånga av er kommer att tycka om. Att använda färgerna året runt, men också speciellt när det är fest skulle jag säga. Riktig partypalett så att säga. Jag tar en liten fluffig pensel först som heter... Ja du, det var bra avskavt. Jag tror att det är lite smal crease blending brush ifrån Flair. Men det är alltså den lilla fluffige ifrån Flair. Nu ska vi se om jag ska bryta den här så jag kan hålla i den. Jag tror jag börjar med den här skuggan som heter Take the Reins. Jag har testat ganska mycket utav Kylie Cosmetics ögonskuggor. Jag har flera videor på kanalen där jag gör det. Och jag tyckte att de är ganska trevliga faktiskt. Jag köpte Mauve och Bronze Palette när de formulerade om dem lite tidigare i höstas. Och de tror jag det finns reels på, eller det vet jag att jag gör reels på min Instagram. Och de tyckte jag jättemycket om. Jag vet att de har fått lite blandade skurar. Och har ni sett mina andra Kylie Cosmetics videos så vet ju ni att alltså... Det har inte varit mina favoriter. De har inte varit skitdåliga, allt är inte skitdåligt, men det är inte mitt favoritsmink direkt. Jag lägger i alla fall den här Take the Reins i ytterkant och bländar lite grann uppåt. Jag kommer lägga ytterligare en brun upp till, men jag ser liksom till att den är på yttre halvan och sen lite uppåt. Väldigt fin neutral brun skugga skulle jag säga. Lite åt det varmare hållet, men den är inte tvärvarm, det är inget orange i den eller så. Men den är, it's pretty. Jag hoppar över till en lite större fluffig pensel, även den är från Flair och det är 301 som är deras tapered blending brush. Lite smulig formula, inget överdrivet, och sen ska jag gå in i en ljusare brun. Jag tror att jag tar Foggy Christmas Eve här uppe. Eller här nere ska man väl kanske säga. Och sen så kommer jag att lägga den precis över och blända upp den här bruna lite grann. De bländar fint alltså. De här skuggorna är inga shut me up skuggor, alltså så här bam. Utan de är fina, ganska basic, men de bländar väldigt fint. Det känns som verkligen en trevlig formula tycker jag. Och de bländar väldigt fint. Och det gör ju att det är väldigt enkelt att jobba med dem. Någonting som jag också ska testa alldeles strax, för jag ska mörka upp det här lite grann. Det är hur de layrar, alltså hur de lägger sig lager på lager. Men jag bländar alltså lite längre upp. Och wow, vilka fina bruna. My goodness. Okej, de bländar faktiskt riktigt fint. Jag är inte chockad, jag är bara imponerad. Jag tror också att jag tar lite grann av Guide... My Slay. Alltså, I love that name. Och samma pensel bara. Och lite bara allra längst upp. Och jag är så lätt på handen. För att bara få den här lite, jag gillar den lite varmare. Och den här lite mer gulbrun. Hela vägen upp så här. Whew. I like that. Jag hoppar över till en platt pensel. Det här är en Hiccup 116. Och så ska jag ha ett shimmer. Vilket shimmer ska jag ha? Den här ser väldigt fin ut. Eller där. Jag tror att jag börjar med den här. Och den heter Forest Fawn. Och den ser sjukt fin ut. Packa på ganska rejält på penseln. Väldigt krämiga matta faktiskt. Eller skimriga faktiskt. Åh. Okej. Ja, den här ögonskuggspaletten. Kan jag säga här och nu. Superfin. Ingen av skuggorna har gjort mig besviken hittills. Jag lägger den då
uppåt och nästan hela vägen. Alltså, ni ser ju, men ungefär på hela mitten av locket. Jag ska lägga en ljusare längst in. Det är lite fallout, då är jag ändå lite försiktig för att jag har lagt foundation redan. Jag har bara foundation och concealer på ansiktet, inga puderprodukter än eftersom jag ska på mer krämer. Men jag slår ändå bort med en helt ren pensel och jag vänder den också emellanåt så att jag inte slår in skimret i basen. Men jag kan ju alltid rätta till det sen. Men ja, skimret ramlar ner en hel del och det är väl egentligen inte ett jätteproblem, för vanligtvis så gör jag min ögonskugga innan basen för att slippa det här problemet. Men nu har jag ju inte gjort klart det, så jag kan alltid rätta till det efteråt. Jag tar sen Blitz och Glam som är här, som är en ljusare skimrig skugga. Lite pudrigare än vad förra var, lite svårare att plocka upp på penseln. Förra var väldigt krämig, men oj, kolla. Ja, my goodness, vad fina. Sen går jag bara tillbaka till den första penseln som jag använde, eller nej förlåt, den stora fluffiga jag använde, och bara bländar in det här skimret i det matta. Men alltså, wow! Jag kommer göra precis samma sak som jag gör uppe, även under ögat sen. Alltså i samma ordning, fast längs med min underfransrad. Jag kan ju faktiskt göra det på video idag, för ni brukar alltid fråga, jag brukar alltid hoppa över det, för att det är liksom same same. Men vi kan göra det idag. Men jag bländar liksom bara så, men it's pretty. Sedan hoppar jag tillbaka till den mörkaste matta skuggan som heter Elf Made och en lite mindre, kompaktare pensel, och den heter Smudge Brush. Den kommer också vara jättebra på underfransarna. Men jag tar den, slår av lite grann för jag vill bara ha lite grann. Sen så kommer jag, oj vad pigmenterad. Sen kommer jag bara att sota framförallt i ytterkant. Jag lägger det lite i ett V här ute liksom. Och bländar in lite grann. Så jag får lite mer mörkhet på det. Ooh, I like that. När jag har placerat den så går jag in med den första penseln som jag använde. Den här mini detailed crease brushen. Och bländar över kanten. De lägger sig jättefint på varandra. Även i ganska många lager. Wow, good job Kylie. Jag gillar det mycket. Ta då den här smudge brushen. Och så tittar jag lite uppåt. Vill man så kan man hålla spegeln längre ner, men för att jag filmar så är det svårt. Och lägger lite av den mörkaste bruna längst in. Och min concealer har lagt sig lite grann som ni ser. Men det är för att jag inte har satt mina underögon. Och det var ju bra nu då eftersom jag har spilt ner lite skimmer. Så det fixar jag till innan vi gör basprodukterna. Fluffigare pensel, de tre ljusare skuggorna bara så här. Och gud vad det är lätt att göra snygga faces. Herregud. Under ögat så att det liksom bländar till det lite grann. Jag tror faktiskt att jag skippar att lägga, jag hade lagt skimmer vanligtvis liksom lite under. Men jag känner typ att jag gillar det här lite mer, lite mer sensual. Förstår ni vad jag menar? Sjukt tjusiga skuggor. Jag har ingenting att klaga på. Möjligtvis då lite grann att de faller ner lite grann. Men det är ju inte ett problem för mig. Jag gör ju alltid min bas först. Nej. Jag gör ju alltid min bas sist i vanliga fall. Så that's fine. Jag håller på att testa ut en ny foundation idag som jag gjorde en liten TikTok reel, shorts, whatever på innan. Och det är Makeup Meccas nya foundation. Så det var enda anledningen att jag gjorde min bas tidigare. Men I really like the eyeshadow. Alltså jättefin palett. Jag har inga klagomål överhuvudtaget faktiskt. Så jag slänger på lite fransar. Och sen så gör vi de andra testerna. Alltså wow, den där ögonsminkningen. Jag känner mig så himla snygg. What do you think? Jag la jättelite bronzer. Jag använde Elf's Putty Bronzer som är en solklar favvis. Bara jättelite. För att det inte skulle bli så kallt med rouge. Men så här ser alltså rougepaletten ut. Och det är två highlighters och två rouge. Jag tror att det är kräm, puder och puder. Den här kommer inte jag kunna använda som en highlighter. Den eventuellt. Men låt oss swatcha. Oj vad vaseliniga den var typ. Oh, vilken fin färg. Okej. Lägg ägg, vad fint. Jag hade kunnat använda de här allihopa typ som ett rouge eller rouge topper eller kalla det vad fanken du vill. Men sjukt fina färger. Vet du vad, jag swatchade inte ens de här i butik när jag var inne på Kicks. Jag bara såg den för att jag haft den hemma ett tag liksom. Men det har fortfarande varit mycket att wrappa upp adventskalender och så. Så jag har liksom inte hunnit och jag bara, my god. Jag börjar med att ta svampen direkt i den här kräm blushet. Nej, kolla vad fint.
Förlåt om ni har ringklockor nu. Jag spelar in den här på kvällen och jag tror att det är någon som gifter sig. Det är enda gången, eller begravning, men oftast så är det giftermål i den här kyrkan som är precis nära oss. Oh my goodness. Så det brukar snart gå över. Nej men gud, vilken fin färg. Ser ni vad fint den här bländade ut eller? Inga konstigheter. Kolla lysten i den. Man behöver typ inte ens någon highlighter. Alltså jag behöver alltid highlighter, men ni känner mig. Oh my goodness. Okej. Men vi måste ju också testa. Vi börjar med den här. Alltså jag har ju den här lösa highlightern sen. Men jag tar bara lite. Jag gillar inte formulan på highlighten. Highlighten är sjukt glansig. Alltså den är flottig. Alltså blushet är inte fint nog för att förlåta highlighten. Jag skulle kunna använda båda de här skulle jag säga. Rouget och highlighten. Och jag skulle också kunna dippa ihop dem för att få ett skimrigt blush. Vilket skulle vara svinfint. Men jag tror fan att jag stannar lite där för att jag vill nog testa den här single highlighten. Highlighten ser alltså ut så här. Vi ska se här. Åh, den är hård. Den är så här. Det ser ut som en putty highlighter. Ska jag förstöra den? Ja, det är det. Ser ni? En sån som man kan make dents i. Åh, jävla vad fin. Åh! Och det betyder oftast att man kan använda en både en borste och en svamp. Men jag föredrar borste, så det är det jag kommer använda. Det här är highlighter i Winter Rose. Jag kommer använda en hiccup. Nej. En flare highlighter borste. Det är spotted highlight tror jag den här heter. Detailed setting brush. Vad för fan det här? Vad fan är? Jag tog för fan fel. Gud, jag har inte ens sett att de har. De här ser precis likadana ut. Jag tror att jag har trott att det här är en highlighter borste hela tiden. Jag vet inte varför jag bytte det, men det här är i alla fall precision highlighter brush. Såg identisk ut. Jag brukar använda den här till under ögonen med. Men ja, låt oss se då. Okej, den plockar upp fint. Look at that. Mi amore. Okej, jag ska sluta prata utrikiska igen. Det blir tokiga. Rudolf med highlight nosen. Jag blandar ut lite så det inte blir kaos på nosen. Okej, highlighten. My goodness. Varför stoppade de inte den här i paletten istället för den jävla vaselinsörjan? Oh my goodness. Den här heter dock Winter Rose. Och när någonting i highlighterform eller bas eller så heter någonting med rose, då förutsätter jag att det är en kall highlighter eller en kall underton på en foundation och så. Och det är bara i mitt huvud. I don't know if that makes sense. Men det är inte den här. Den är champagneig och den är, vet ni vad den är lik? Den är så fucking lik i hur jag måste typ vända mig om. Det är därför jag tagit bort skynket här bakom förresten. Vad tycker ni om det? För att jag ska kunna riva i dessa lådor under tiden som jag pratar. Nu vet inte jag om jag hittar på det här i mitt huvud. Ni vet det här eller? Det här är Amrisi highlighten från någonstans i Beverly Hills. Den ser ut så här. Och det är ju en av världens mest sålda highlighters. Finns inte att få tag i längre. Oj, jävla vad lik. Ja, jävlar vad lik. Inte identisk. Absolut inte identisk. Men det är fan inte långt ifrån. Åh, kolla mina fingrar. I'm the tin man. Okej, I love it. Den här highlighten kommer att gå. Ska bara ta en sån här liten pad och ta bort. Den här highlighten kommer att gå varmt här i vinter ska jag säga. Åh, jävlar vad fin. En av de finaste highlighterna jag har testat in a long time. Och nu har det inte varit så jättemycket nya tester på smink i höst. Men my goodness, I look pretty if I say so myself. Vi har ju då liquid lipstick och high gloss kittet. Och frågan är om jag verkligen kan, alltså ni vet att jag är ju väldigt torr, jag är torr överallt. Frågan är om jag verkligen kan swatcha alla dessa liquid lipstick på mina läppar utan att mina läppar fucking ramlar av. Det är i alla fall 5 stycken färger. Ska vi swatcha dem på handen eller? Jag tänker att ni kanske får en bra bild utav dem. De här går att köpa för övrigt separat. Man behöver inte köpa hela valtet. Det är 5 stycken liquid lipstick. Vet du vad? Jag swatchar de här på händerna. Eller på handen. Och så är det 4 glas. Och de swatchar vi på läpparna. Det är alltså... Ja, nej. Jag börjar väl bara. Jag gör så. Jag bestämmer det. Ni kan ju ändå inte gnälla. Om ni vill ha en swatch-video, supergärna. Se till.
Som sagt, spelar in den här på kvällen idag. Men då ska jag swatcha det när mina läppar är liksom återfuktade, plumpade på en morgon. Då gör jag en reel på det. Ni hojtar om ni håller på att dö nu. Det här är i alla fall Vixen Baby. Oj, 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 vad fin. De här liquid lipsticksen är från Kylie Cosmetics, är inte min favorit. I'm sorry, but they are not. Och det är lite så här, typ lite hemskt att säga, för att jag gillar ju tanken på liquid lipsticks, men jag klarar inte av att vara obekväm. Och liquid lipsticks gör mig obekväm. Gud vad mycket ljud det är här hemma idag. Nu var min tvättmaskin färdig. Nej, diskmaskin till och med. Ja, det var i alla fall Vixen Baby. Nu ska jag hålla käften. Det här är Slay Bell Ring. Slay Bell Rings. Oh. Med det sagt, det är inte så att jag inte skulle kunna tänka mig att använda ett liquid lipstick. Men då ska det typ vara när jag går ut på krogen eller något. Och det kan jag inte göra längre. För jag kan inte uppföra mig. Okej, jag somnar vid klockan 9. Säg som det. Bad Little Reindeer heter den här. Eller Lil Reindeer, men jag kan inte prata engelska som ni vet. Jag kan bara prata swinglish. Jävlar vilka fina färger. Men jag har i alla fall en full recension på Kylie Cosmetics på kanalen. Jag ska länka den här uppe och även i endgames, eller end sekvenserna på den här videon. Så kan ni kika om ni vill se vad jag tyckte. Om ni vill se vad jag tyckte den här heter. Fawn For You. Åh, jävlar vad fin. Jag har minst 3 vänner som kommer att slå mig om de inte får den här av mig. Sorry guys, you'll have to fight about it. Kan ni inte slå varandra och se vem som vinner? Sen är det Red Velvet som jag tror kommer vara en perfekt röd. Damn. Okej, vi får se ifall jag tar på en av dem när... så här ser det alltså ut när jag har testat glossen. Och jävlar, vilka fantastiskt fina färger de har valt i kittet i alla fall. Sen är det då 4 stycken gloss. Snälla det här. Få upp saker ur kartong. Det finns 4 stycken gloss. Och jädrans vad de är fina. Glossen ifrån Kylie Cosmetics är utmärkta. De är så bra verkligen, så trevliga. Det är 2 rosa, 1 peach och ett mer, jag vet inte vad jag skulle kalla den här riktigt, bronsigt kanske. Jag börjar från ena hållet. Nice, den här sitter helt snett. Come on Kylie, I paid a lot of money for you. Vi tar väl det ljusaste först. Det här är Santas Slay. De här är så bekväma, så snygga och luktar så jävla gott. Vanilla cupcake typ. Okej. Det här är alltså Santas Slay. Och alltså den ser ju lite galen ut. När man inte har någon läpppenna eller någonting under. Men jävlar, this is gonna be hella used on the my. Shit, den här highlight, jag kan inte sluta titta på den. Den bara boom, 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 boom. Okej, superfint gloss. Sen tar vi den babyrosa som heter Up to Snow Good. I love that. Det är en krämfärg, det ser inte ut att vara något skimmer rosa. Baby pink, I hate it. Okej, jag hatar den. Okej. I hate it. Oh! That is ugly! Hell nah. Oh my goodness. Jävlar vad ful. Okej. Den här har jag höga förhoppningar på. Det här är Twas the Night. Det är från A Christmas Story. Twas the Night. I don't need to say anything else, kolla. Om ni väljer ett gloss som är lite så här, skimret är nästan lite blått, så ser era tänder, jag har så jävla gula tänder, never mind, men eller så jävla gula tänder, jag har gula tänder. Jag har alltid tagit väldigt dåligt hand om mina tänder och kaffedrickare och många andra saker. Så that's fine, men om ni använder ett, jag ska inte vara tvungen att ha en rant om det. Jag är vuxen nu, jag tar hand om mina tänder mer, okej. Men om ni väljer ett gloss som har lite, du vet, det här lite mer blåa pigmentet i, då kommer era tänder att se vitare ut. Och jävlar, det här glosset vill jag ha på mig. I'm just saying it's beautiful. Åh nej, nu har jag fått rött på hela min tröja här. Margareta. Låt oss testa det sista. Den här färgen heter alltså Always Slaying, alltså som en slay, som en kärra, eller alltså du vet en sån man sitter i, tomten sitter på.
10 av 10. Okej, jag kan säga det direkt. I did not like the pink one. Jag tror att I made myself pretty clear. De andra tre glossen, fucking fina. Så shit, I will use them a lot. Vad tycker ni, vilket gloss tyckte ni var finast? Men alltså, borde jag sätta på mig ett liquid lipstick eller? Vilket borde det vara? Det här eller? Nu har jag kladdat överallt där, never mind. Ska jag ta det här eller? Vad heter du då? Fawn for you, kan det ha varit det? Jävlar vad de ser annorlunda ut när de torkar alltså. Det är ingenting med Kylie, det är liquid lipsticks plus. Punkt. Vet du vad, jag tror jag ska ta den här som heter Vixen Baby, som är det ljusa, och det här glosset över, tror jag. Ge mig en sekund. Okej, den här färgen var absolut fruktansvärt på mig. Alltså jag har inga ursäkter. Jag vet inte ens vad jag... Åh, så kladdigt. Och det är så torrt redan, jag håller på att dö. Jag behöver lägga gloss på den här direkt. Vilket gloss skulle jag ha då? Det bronsiga av det. Det jag hade sist ju. Låt oss. Jag lägger alltså Always Slaying on top. Ah. Relief. Den här kombon var ju dödlig. Nej, det var för fan. Den här kombon var ju dödlig. Uff. Okej, alltså... Inte för att vara sån, men jag snygg. Eller? Jag skulle haft ett par varma örhängen nu när lucken blev så jävla varm. Låt mig gnugga bort dessa stackars liquid lipstick som inte i min hand. Innan jag lägger liquid lipstick över hela mitt hem. Åh jävla vad de var svåra att få bort. Du vet, det här är sånt man glömmer bort. När man inte använder liquid lipstick så jävla ofta. Är liquid lipstick någonting som ni själva fortfarande använder mycket? Alltså, I'm not sure. Alltså, jag gör ju typ inte det som sagt. Men det är ju mycket för att jag är så jävla torr. Jag gillar ändå tanken på liquid lipstick väldigt mycket. Men det blir typ inte av, eller? Men det här är alltså Kylie Cosmetics julkollektion. Och jag måste säga att jag overall är... väldigt positiv, jag tycker att det är en fin kollektion, jag tycker att det är en vältänkt grej. De har också en flytande highlighter och kanske någonting mer. Antingen var de slut, flytande highlighter valde jag att inte köpa. Annars köpte jag allting som fanns i butik när jag var där och handlade. Jag tycker du kan skippa blushpaletten, den är fin. Typ får du den i julklapp, någonting sånt där. Alltså det är en fin palett liksom, men ingenting speciellt. Men låt oss sammanfatta Kylie Cosmetics julkollektion. Alltså generellt, alltihop fin, superfint utseendet, superfint valda grejer. Jag älskar ögonskuggspaletten, jättefin, verkligen. Superfint jobb tycker jag. Samma sak med highlighten, den är ju sjuk alltså, I love it. Jag hade skippat blushpaletten. Den är inte dålig. Jag är säker på att jag kommer använda den en hel del till, men det är ingenting superspeciellt. Personligen hade jag också skippat liquid lipsticken. Det är så jävla personlig preferens. Jag är jätteintresserad i kommentarsfältet att höra vad ni tycker om liquid lipstick. Om det här liksom är någonting som ni är sugna på. Med det sagt så var färgvalet otroligt vackert. Och alltså från någonting ljus till någonting mörkt. Väldigt olika toner. Väldigt, så, väldigt roligt släpp liksom. Glossen I would buy. Jag hade inte köpt den här rosa. Jag tycker liksom inte att det är snyggt. Men de har ju också massor av deras gloss i deras vanliga färger liksom. Och glossen från Kylie Cosmetics är riktigt bra. Så jag tror att ni kommer att tycka om det faktiskt. Och det är det som jag tycker om den här Kylie Cosmetics julkollektionen. Jag ser nu att mitt läppstift är inte inte superfint applicerat, Margareta. Skyller på den sena sena timmen säger jag. Så sent är klockan faktiskt inte, så jag kan inte skylla på det tror jag. But it is what it is. Tack för att ni kikade idag, superkul att du är här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och här nu i bild så kommer ni se mina andra Kylie Cosmetics videor.